Hej, det är morgon och klockan är 7:33. Jag somnade igår klockan 7:30 eller något. Så jag vaknade lite i sig och vaknade nu. Men jag tänkte visa alla mina matlök. Jag behöver bara en till. Det är svart. Då har jag alla färger. Men jag tänkte också planera att jag skulle göra en video och att jag skulle köpa lite svart nugget. Men vi börjar då. Det här gulliga. Detta fick jag från min mammas typ nästan bästa kompis, eller de brukade alltid vara liksom, men hon skulle flytta Edna, hon detta något, men hon är superfin. Men det är lite svårt att ta bort det, så när man har inte remover, eller ja, jag har. Ja, jag såg lite oroliga här. Ja. Och det är bra att ha remover så att detta går bort, för man kan inte bara byta på naglar att de ska gå bort. Men jag är absolut inte så, det är jättevanligt. Eller inte vanligt, men det är inte bra för naglar. Så när man lägger detta, det är jättesvårt att ta bort. Men när man har så här remover behöver inte man gnugga hårt eller något, man kan bara dra. Typ som en nagel går sönder. Men i alla fall detta. Detta vita fick jag i julklapp, tror jag det var på 2011. Jag kommer inte ihåg. Jag fick den från mamma. Jättefint. Jag har alltid önskat mig vitt. Och det är så här sutet namn på den här och den. Så jag vet inget om det här. Det är Isidora köpte jag för 90, nej, vad säger jag. Först kostade den 69, men när det var så här rea kostade den 59. 55 var det, och nu kostade den 69, så det är väldigt synd. Och den heter Wonder Nile Extra Long Lasting Magic Dream från Isidora Winterbush nummer 648 Go och jag köpte den på Konsum Kopp då. Vi kallar den Konsum. Nu är det bara till pennaklar. Jag älskar smäck. Och om det är bara 5 liter in i dem. Men jag älskar. Min mamma och mig, vi älskar till pen. Till pen. Ett blått naglock. Och den kostar bara 10 kronor, men nu kostar den 15. Men nu kostar den igen 10. Eller ja, jag tänkte. Och jag kollade också uppåt. Och det är nummer 254. Gud. The Pant. Nile Perps. Sen har jag detta, jag måste se, jag måste bara ta bort priset, jag har inte tagit bort det jag köpte. Och detta har mamma köpt åt mig.
Jag har en snäll familj som köper saker åt mig. Det jag köper själv. Det är... Vad vet? Det är röd. Orange. Den är röd. Orange. Vet du vem som är röd? Det är inte röd. Den kostar 10. 10 kronor kostar den i kopp. Jag köpte typ allt i kopp. Nej, det kostar 15. 15 kronor i rött. Och sen har jag detta rosa färg som kostar. Så förut så kostade det 10, men nu kostar 15. Typ här. Ett rosa. Nummer. Vad skulle jag stå? Jo. 31. Det står 317 i alla fall. Och detta röda är nummer. Jag måste bara ta bort prislapporna. Prislapporna. Gud. Gud. Jag kan inte se. Jag tror det var 309 eller 300. Detta är 307. Så det där. Detta beige. Det är jättefint, jag älskar det här. Och nummer 263. Detta typ är en lila. Det köpte jag konsum för 10 kronor. Och nummer 296. Detta lila är 15 kronor. 313 menar jag. Detta typ gula kan man säga. Det är nummer 298. Och detta live är 65. Och detta är detta blå gröna. 255. Ja, 255. Ja, hej då.